Så 2, 19. Løse kohonen 2x opphøyd til 2 minus 6x er dermed 4 like med 0. Så har vi 2x opphøyd til 2. Så drar vi med 6x er dermed 4 er like med 0. For meg, eller det finnes et knep, at jeg vil ikke ha 2 der. Så man kan dividere alt den her med 2. Så har jeg x opphøyd til 2. Så tar jeg med 6x, er der med 4, nå kommer det 3x skulle det være, er der med 2, er like med 0. Om vi subtraherer 2 der, subtraherer 2, så har vi x opphøyd til 2, subtraherer med 3x, er like med negativ 2. Og den siste termen skulle være halva på den, negativ 2. Halva på den andra termen i kvadrat, och det gör vi också på höger led, negativ 3 dividerat med 2 i kvadrat. Om vi har gjort rätt så vår första term är x och sen vår sista term är negativ 3 halv i kvadrat är lika med negativ 2 är där med 9 fjärdedelar. Det blir positivt då. Så om vi förlänger den här med 4. Förlänger den med 4. Så har vi x subtraherar med 3 halv i kvadrat. Är lika med negativ 8. Adderar med 9. Dividerar med 4. Så att vi har x subtraherar med 3 halv. I kvadrat är lika med en fjärdedel. Så om vi tar roten ur till båda. Roten ur till båda. Så får vi x. Så tar jag med 3 halv. Halvor. Och det är positiv, negativ, en halv. Och då har vi x är lika med. Negativ 3 halv. Nej, positiv. Om vi adderar här. 3 halv där. Där har vi där också med 3 halv. Så har vi 3 halv plus minus en halv. Då så har vi x sub 1 är lika med 4 dividerat med 2 blir det 2. X sub 2 har vi 3 minus 1, det blir 2. 2 dividerat med 2 är 2.